det har allt mer blivit Facebook. Och även om det kan göras, om Facebook kan vara bra för en massa saker, så verkar det som att jag kanske överlever det där, men att det verkar som att det här har liksom hjälpt. Det var meningen att nätet skulle hjälpa till just med det här, och i viss mån gör det väl. Men det skulle gälla då att omorganisera, bygga om det här nätet. Och det är något som diskuteras väldigt sällan. Och faktum är att när det finns just där var jag bor i Östnyland finns det bra exempel på det där folk, det är omställningsrörelse där folk tar alltså det i sina egna händer och drar själv i här optiska fiberkablarna. För att det är så, man skulle kunna, också tekniskt så, jag har själv jobbat med internet, alltså med sådär professionellt så att säga. Och det där telekommunikationsbolagen kan avskaffas, det behövs ju. Så allt kan skötas med de här optiska fibernäten. För att till stöd för den här tesen, det är inte bara jag som säger utan också specialister som Nisse Husberg i Östnyland i Artläsk. Han var professor i telekommunikation. Och han har länge fört en sån här ideologisk kamp mot telekommunikationsbolagen och staten som har en helt annan politik, alltså att bygga upp de här mobila nätverken. Och de funkar ju bra och så vidare. Men egentligen borde det vara så att och där skulle man komma in på lokal nivå. Att enligt mig så till exempel biblioteket kunde administrera internet på lokal nivå och på global nivå. Så mycket det behöver administreras. Och vi har i östra Nyland till exempel, men i andra landsändar också exempel på det att folk själva administrerar. För det är inte desto svårare än att administrera ett vatten. Och det är en bra jämförelse. Det är inte helt enkelt och det leder till ganska många lokala grejer. Men folk har kunnat lösa det, de slår sig ihop och så gräver de dikerna och så får de vatten hem och så alla äger en andel i vattenandelslaget. På samma sätt så kan man göra med internet, med den här fysiska strukturen. Men vi är mycket långt från det här, för den har centraliserats allt mer. Och det har tvärtom gått så att just de här synnerhet och Google, Apple, Facebook, Amazon har väldiga sådana liksom, datacentraler. Och till exempel finska regeringen uppmanar dem att komma hit också från att det ska bli arbetsplatser i Fredrikshamn och så vidare. De har helt tagit över den här infrastrukturen och Facebook har tagit över i så hög grad också att i stora delar av världen, i Afrika och Asien, så erbjuder de nu liksom sådana tjänster åt miljoner människor där liksom internet blir helt enkelt lika med Facebook. Men det finns ju allt det där andra, det finns ju ändå att tillgå. Jag menar, om man tänker på en sån sak som YouTube och allt där finns i fråga om information om det här i videon och så vidare. Där finns tusentals som handlar just om till exempel penningsystemen och hur det här fungerar, möjliga och omöjliga alternativ om helt flummiga saker och väldigt realistiska saker och allt däremellan. Så att informationen finns, att det som vi behöver är på något sätt få människor till den här informationen. Att inte vet jag sen hur det 17 det ska gå till, var får man ta på människor? Okej, om de alla är på Facebook så då går det på Facebook. Jag måste säga åtminstone för att jag sitter på Facebook väldigt mycket, så det är ju just så dumt och enfaldigt som man gör det för sig. Att visst kan det vara jäkligt och det kan vara människor som postar bilder på kattungar, men det kan lika, där är alla människor, om man säger att Facebook är dumt och som man säger att telefonen är dum för att de flesta människor pratar strunt, det är ju inte riktigt så. Nu ska jag säga något som är politiskt inkorrekt, men det här betyder ju så att det finns en massa människor som vet det här och läser det här och tittar på de där YouTube-filmerna, så det är inte på det sättet så kanske så hopplöst. Jag ska ta ett exempel som har att göra med dagens läge just. Med alltså ISIS och terror i Paris och så vidare. Och det är att som en fransk general Vincent Deportes sa i december 2014 för Frankrikes senatsutrikes- och försvarsutskott, så är ISIS en amerikansk kreation, en amerikansk skapelse. Och i augusti gjorde Al Jazeera en lång intervju med förra chefen för
för det där amerikanska militära underrättelsetjänsten, där han säger samma sak. Att det var nog så att liksom, i något skede så tyckte liksom bestämde att besluten att det är bra med en sån här liksom, stor diskussion där på gränsen mellan Syrien och Irak, att den skulle liksom bekämpa Assad och så vidare. Okej. Och så, jag läste sen en artikel i Other News som är en utläggare av en av världens största nyhetsbyråer. Men som inte längre är det. Men dess förra chef, så han hade en analys. Han refererade till en artikel, men jag hade inte läst den här intervjun med Al Jazeera. Och jag tittade på den och så sa jag till fru att det där helt igen. Jag var inte så förvånad över det här själv, men jag såg inte hon heller. Men han sa att helt att det där, här ser du den här förutsättningen för det här. ISIS är en amerikansk kreation. Så nu vet jag det där, jag ser nu tjata om det där hela tiden. Att det här läser man ju varje dag. Så var då, jo, i kommentarerna på nätet. För det här hade stått en massa om det. Men fan, det stod, jag googlade på alltså det här, på den här saken, och inte den enda jävla tidning i Finland skrev. Skrev ingen rapporterade den här intervjun med den här, vad heter det, Michael T. Flynn. Som var alltså chef för Defense Intelligence Agency. Ja, det kommer lite utanför ämnet. Vi kommer utanför ämnet, men det här visar att liksom, det finns en massa information. Kanske informationen kommer ut. Men det är inte så tillfredsställande, för jag håller med dig att det här med revolution, det är också, jag tycker inte heller, jag tycker det är kurset alltså, för att det måste finnas någon idé om vart det ska leda. Just det, maktvakuum är det värsta som vi kan åstadkomma i dagens läge, där de som, jag menar, tänk nu vem som har den reella makten bakom demokratin. Det är just de som vi inte vill ge makten, resten av makten åt också. Och det är ju de som tar den om det plötsligt. De väntar ju på en kollaps precis lika mycket som många andra väntar på kollaps. Och jag är jävligt rädd för det. Jag vill inte ha en maktvakuum. Det bådar inte alls något. Jag vill ha en mycket långsam och försiktig omvälvning av många saker, men demokratiskt. Du har där stämt där. I think if one wants a green future, one should be aware of one's opponents. If I think of Finland, we have this keskiviikkokerho, consisting of all the former prime ministers and so on and so on. And I could imagine, one has to imagine, how will these people like the idea that we have suddenly 30 companies who make wind power with altogether 50,000 shareholders. For them that's anarchy. If you compare that to nuclear power, a nuclear power station has an owner, and if you, with him you can sit down and discuss among honorable people how to proceed. So the same about oil and coal. I mean, oil and coal, if one firm knows how to get oil from 2,000 meters underground, okay, they know that, they produce, they dig it up, they can distribute it, they have a ready system within them, one can sit down and discuss things, whereas, I mean, people who have solar collectors on their roofs help how to get them even together to discuss anything. So I think those who make the rules are deeply suspicious of decentralized systems in general, whether it's now small farmers or whether it's cooperatives or whether it is now decentralized energy production and perhaps one should figure out some of these main enemies and go public. Yeah, who will go public against them? Not our media. So I mean, I should be aware. Jag tror att de vinner som tänker bäst och snabbast. Och det blir svårare för makten att tänka. De har trögare huvud liksom.
Och unga människor, 20-30 års ålder, de tänker fort som fan. Och de gör saker redan nu i Finland. Vi är ledande i Europa. Vi har ungefär 7 minuter kvar. Är det någon som ännu vill säga någonting? Vad är klockan nu? Det är 7 minuter kvar. Och vad är klockan? Den är strax 7:30. Om det inte finns några flera kommentarer så tackar jag så mycket Ulf och Susanne och alla andra som har deltagit i diskussionen. Det har varit intressant. Ska vi lägga 3 euro i den där donationslådan? Mina bekanta kom in 7:15 och 9. Och det fick 7:15 kommer jag vilja säga det. Så det är roligt att jag är för roligt att träffa. Så det är mitt intresse.